Under rubriken Ny industri, mer välfärd diskuterades förutsättningarna för svensk industri. Hur får vi fler etableringar och vad krävs av politik och näringsliv? Sverige är ju en framgångsrik exportnation, men det visar sig att en hel del länder har ändå gått om Sverige och lyckats öka sin export ännu mer. Och det är länder som vi gott och väl kan jämföra oss med, som Tyskland och Schweiz och Danmark och Irland. Och när man särskådar så visar sig att de har reformerat ännu lite mer, förbättrat villkoren för produktion och industrin och nyföretagandet. Fölster pekar på tre huvudfaktorer som påverkar förutsättningarna för export: kompetens, energi och regelverk. Medan Magnus Huss från IKEM även lyfter fram frågan om import av kapital och idéer. Vi har traditionellt sett i Sverige ett litet inifrån ut perspektiv ifrån allting, från oss som i grunden att vi har någonting väldigt fint, vi är stolta över Sverige, vi ska exportera någonting. Vi är inte lika bra på att importera, och framförallt inte importera kapital och nya idéer, utan vi vill gärna se till att våra idéer ska spridas. Här handlar det om att för att nå bra utveckling i Sverige, för att industrin ska växa, för att välfärden ska växa, så måste vi också importera både kapital och kreativitet och innovationer. Och då krävs det för politiken att man ser det på det sättet, att vi ska locka till omvärlden att komma till Sverige, inte bara tvärtom. Urban Svensson från Perstorp pekar på ytterligare en aspekt, vikten av råvaruförsörjning. Man glömmer ofta bort råvarorna, och ska man bygga en biobaserad förnyelsebar industri, då måste man också ta det perspektivet. Och tyvärr är det ju så att vi kan importera fossila råvaror utan problem, utan importrestriktioner och sånt. Men är det biobaserat och har en koppling då till jordbruket till exempel, så är det förknippat med rätt mycket hinder och importtullar och skyddstullar för att skydda den europeiska jordbrukssektorn framförallt. Man tar ju inte ett investeringsbeslut baserat på något undantag eller någon kortsiktig lösning, utan man vill ju se att man har en försörjning kanske 30, 40, 50 år framåt i tiden. Vi får ju de signalerna i väldigt många olika branscher att man vill ha långsiktiga planeringsförutsättningar utifrån de investeringar man gör. Sen är det med respekt för demokratin, så vet vi ju det att regelverk är viktiga för att vi just ska hålla långsiktigheten när det gäller samhällsbyggandet för just ren vatten, luft och mark. Och där har vi ju tyvärr ganska många miljöskulder historiskt som vi ju bär, inte minst offentligt med olika saneringsinsatser. Men där måste vi ju liksom ta lärdom och göra rätt tillsammans. Möter du en förståelse från politikerna, eller finns det ett gap där? Jag tror på tumman hand så tycker jag att man kan vinna förståelse för det. Va? Men sen att ta det till nästa steg, att verkligen ge sig in i de här diskussionerna. Det tenderar mycket till att det blir långbänk, och det kommer att ta tid, och det är mycket detaljregleringar som behöver komma på plats innan man når dit. Och problemet är ju att det här händer ju här och nu. Vi pratar också om allmänhet och vad är bilden, vad är industri egentligen? Att det finns en historisk nisch av de här höga skorstenar och långa rör, men att idag har ju industrin en helt annan teknikutveckling och en helt annan hygienfaktor vad det gäller just miljö- och energieffektivitet, som är en positiv bild. Alltså det finns ju en stor öppning, tycker jag, på att utveckla svensk näringspolitik och industripolitik. På något sätt så har det varit lite fördold under flera år, och att dörren stå på vidgavel att ta det här initiativet. Stefan i den här paneldebatten pekar ju på att andra länder har tagit initiativet, och det går att bli bättre och lyfta sig. Så därmed så skulle jag vilja att vi tackar våra panelister.